Små svart skor i skogen. Där kommer ett huvud. Fan, jag måste hänga den mer ditåt. Oj. Du, det där lät inte bra. Nej, jag har den här för högväxt och sånt. Jaha, var det det? Det är jävligt stenigt där borta. Sträcka till, va? Ja, det är ju så. Tillbaka till mossen. Tredje gången idag. Ja. Det är bra!
Ja, det är en kross. Sista krossen jag filmar på sista, näst sista sträckan. Men då får ni flytta på.